I'm back, motherfuckers. Ooh, creeper. Creeper-dipper. Just det, jag skulle ta upp det där angången att jag blev prankad också. Det var väl rätt kul. Jag tycker inte kul när andra håller på sig med mig, men jag kan hålla... Oh, fan, tänkte jag inte ha. Men jag kan göra det själv. Så har sån ond cirkel runt mig. Jag kan skruva ner lite på lite skit. Skit, det är det i Minecraft, det är awesome. Så, du gör fan knappt någon sound alls. Jag hör mig knappt själv. Så. We need food. And there is a cow. Cow. And there is... men vad fan? Come on, creeper. This is your day. Bad cow. Jag ska nog göra ett bot random, alltså jag ska inte göra en serie av det, alltså, så jag ska nog göra ett avsnitt av World of Warcraft. Bara för att visa upp min karaktär lite så bara, köra lite random shit. Jag är inte fullt utrustad än. Jag är rätt seg när jag ska göra sådana saker, men... Nej! Fan! Kids, don't try this at home. Fail. Hej, mat. Mer Q. Mycket. Sexum. Kycklingar. Det bästa av detta är att vi får XP. Ät aldrig rå kyckling. Inte i Minecraft eller IRL. På grund av att du kan få salmonella och du kan bli poisoned här i spelet också. Så nu känner tänk till eller jeb eller vem det var som gjorde den patchen. Den där med kycklingmat. Kycklingmat, nej. Kyckling. En kycklingmat. Maud. Jag ska fortsätta gå ner här och att jag såg mer kor här borta. Gula blommor. Nej, vad fan, jag har inte RPCraft. Det får vi ta ena till nästa avsnitt. Angående här att vi kör inte så mycket, Emil, jag kör inte så mycket tillsammans längre tydligen. Ingen aning, vi har börjat kanske glida så här, nej. Ingen aning varför. Har bara blivit så. Men vi ska försöka göra fler. Vi har gjort Herobrine's Mansion till exempel. Och vi försökte göra en annan map i förrgår kanske. Ja, häromdagen. Och det gick inte så bra, för den mappen sög balle. Den var riktigt dålig. Ja, här springer jag och dödar ko. Inte igen. We have to cook. And I have to eat one of these. Nej. Jag vet inte om jag ska... Oh shit, var min ladder? Aj, den glömde jag. Fan, vad så... min mamma bråkar, tror jag. Inte bråkar, men... Det var någon som hade ringt oss. Skitsamma. Men weird. Det var... Jag vet inte, min mus... Eller... min... Jag ska köpa en ny dator faktiskt, en stationär faktiskt. För att julafton så ska jag önska mig pengar som vanligt. Jag sa det till Emil att jag bara skulle önska mig pengar. Då blev han rätt arg. För han sa att nej, man vill ha någonting att öppna och det är korrekt, Emil, det är korrekt.
Men det kommer fler jular. Så man ska inte gråta. Å andra sidan har jag önskat mig det flera gånger innan, så då jag skulle ha denna sötiga datorn. Men denna sötiga datorn håller inte. Oh shit. Alltså, jag tänkte jag inte att jag måste äta. Denna datorn håller inte sin prestanda längre. Det är lite dålig stil, alltså. Ja. Emil har gjort sitt 10:e avsnitt nu. Mest troligt kommer han bli en special. Vilket jag ska komma göra mitt 10:e. Vi försöker komma ikapp han lite grann bra. Som han har börjat få mer respons. Nej, men jag vet inte om det är någon som gillar mina videos direkt, men jag gör det för jag tycker det är kul, plus att Emil sa att jag skulle göra. Nej, jag skojar bara. vad skulle jag göra? Jag ska käka. Nej. Där. Jag sparar. Vi har en hjälm, för hjälmar är bra att ha. Oh, just det, jag kan färga dem om det hade varit i... Nej, vänta, det kan jag inte ha... Nej, jag vet inte. Om det här... Men nu pratar jag för fort här. Det känns lite CP att jag sitter och pratar med sig själv. Det är nog inte första gången jag hör det. Men man kommer in i det liksom efter ett tag. Man börjar göra videos. Man börjar liksom... känna sig själv. Chickens, come back. Die, motherfucker. Boop. Ha. Wah. Ew, det var ju saura nus. Jag kommer inte in genom dörren. Jag suger på in genom dörren. Hej, vänta, jag har ju fan plats. Jag sätter en dubbeldörr. Dubbel D. Double D. Hej, vänta, dubbel D. Är du ready? Är du ready? Dubbel D. Vad skulle jag göra precis? Jag säger dörr. Jag har minnen som en guldfisk. Det är liksom... Gräs. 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 I gonna smoke some grass. Nej, fy fan. Men... jag ska mine... Jag behöver diamonds. Jag behöver lite equipment. Ja, jag kommer egentligen inte. Det kommer bli min lilla husvagn. Helt enkelt. Men jag tänker bygga ut den en dag, någon gång i mitt liv. Kanske nu, nästa avsnitt. I have not decided yet. Mitt hus här inne är ganska litet. Men jag vill bygga en ovanvåning. Men om jag bygger en ovanvåning, jag kan bygga en ovanvåning. Det bara djungelord. Men vi ska inte göra det lite asigt. Fan, ska vi göra? Ge mig tips på vad jag ska göra nästa asigt. Men så kommer jag redan göra nästa asigt efter detta asigt. Och säga att jag gör det efter. Men ändå. Ge mig tips på vad jag ska göra medans jag inte har någonting att göra. Just nu vet jag inte vad jag ska göra. Iron. Har vi torches? Nej, det har vi inte. Ni får ursäkta att ni inte ser så mycket kanske.
hittar vi bara en jävla bit kol. En bit kol. Är det så mycket begärt? En bit kol. Men kan jag göra en energy condenser så kan jag masterbryta allting. Nej, just det, jag kör inte ticket. Dumbass. Så blir det om man kör för mycket ticket. Man blir för bortskämd. Var det kol? Nej, det är kol. Why are you lying to me, world? Why? Yeah. Ooh, iron. Alltså detta går inte. Nej, vi tar den iron här bara. Så gör vi upp. Och sen ja, jag får ta wood. Jag ska bygga min båt. Help, jag ska bygga min båt. Jag har inte byggt särskilt mästerverk precis. Så det är tid för en renovering. Whoopa gamla style. Det är natt ute. Då sover... Oj, jag behöver en dörr där också, fan. Eller har jag haft en dörr där? Nej, jag vet inte. Det blir rätt dragigt, vet. Nej. Nu jävlar. Jag ber om ursäkt för det var bara min morsa som skulle säga någonting. Jag ska göra ett avsnitt till, sen ska jag spela World of Warcraft. Eller så ska jag baka kladdkaka, jag vet inte. Nej, bara ska jag. Men, ja. Vi tar. Nu jävlar, nu bygger vi. Fan, vi kan inte bygga för vi har ingen wood. Vi klättrar upp i det trädet och så hugger vi ner det. Ses om en stund.